Hej, jag heter Marcus och jag jobbar som kriminalvårdare. Jag träffar din förälder väldigt ofta. Ibland är jag så tidigt på fängelset så att det blir jag som säger god morgon och väcker min förälder. Ibland så händer det också att jag jobbar natt, men då ligger alla och sover. När jag träffar din förälder så finns det massor av saker vi kan göra. Spela spel, titta på tv, prata om tråkiga och jobbiga saker. Vi pratar även om roliga saker och ibland så pratar vi faktiskt om dig. Kommer spela fotboll då? Det händer kanske att du och jag kommer träffas någon dag. Om du kommer till fängelset och ska hälsa på din förälder så kanske jag kommer stå där och ta emot dig. Det händer också kanske att din förälder kommer få lämna fängelset för att hälsa på dig. Och då kanske jag kommer följa med som sällskap. Jag försöker hjälpa din förälder och detta gör jag genom att finnas där och vara någon som man vågar prata med. Jag försöker även hjälpa din förälder att nå andra på utsidan som kanske kan hjälpa till. Och det kan vara någon som kanske kan fixa ett jobb eller någonstans att bo efter din förälders tid här på fängelset.